står vi ju vid en avslutat arbete med täckning av tippen och för att förhindra urlakning. Och nu kan vi gå in i nästa fas som är att skapa ett område som kan bli attraktivt för Kristianstadborna. Det finns en gammal plan för detta, hur detta ska göras, men det är 7 år sedan den planen togs fram och vi får börja fundera igen. Men huvudinriktningen är att det ska bli ett rekreationsområde. Och då kommer vi att försöka skapa en attraktiv område med vegetation, buskvegetation och öppna gräsytor. Och det ska även läggas på ytterligare massor här efterhand, så att det blir inte bara en jämn rund kull, utan det kommer att bli lite modellerad område med små kullar och så. Det är ju framförallt rekreationsområde. Och i den mån vi kommer att få snö igen så kan det ju bli lite pulkabackar här, och vi har ju möjlighet i kanske att skapa en mountainbikebana. Och det är alltså öppet, det är ju ingenting som är bestämt, så det är ju öppet för att kunna planera med, tillsammans gemensamt med partierna och med befolkningen i stan. Vilken typ av växtlighet kommer ni att ha här? Ja, det blir ju en buskvegetation här. Vi kan inte plantera träd här, för det kommer då rötterna gå igenom den här skyddsmarken som finns här, så att det blir en lägre buskvegetation